Bönsöndagens episteltext är hämtat ifrån Johannes första brev, 5 kapitlet, vers 13 till och med 15. Detta har jag skrivit till er som tror på Guds sons namn, för att ni ska veta att ni har evigt liv. För att detta är den frimodighet vi kan ha inför honom, att om vi ber honom om något i enlighet med hans vilja, så hör han oss. Om vi vet att han hör oss, vad det än gäller, då vet vi också att vi får det vi har bett honom om. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Jag tillbeder dig, jag tillbeder dig, Jesus Kristus, Guds son. Jag tillbeder dig, jag tillbeder dig, Jesus Kristus, Guds son. Jag välsignar dig, jag välsignar dig, Jesus Kristus, Guds son. Jag välsignar dig, jag välsignar dig, Jesus Kristus, Guds son. Du min lovsång är, du min lovsång är, Jesus Kristus, Guds son. Du min lovsång är, du min lovsång är, Jesus Kristus, Guds son. Som en hjort längtar efter vatten, jag längtar efter dig. Som längtar efter vatten, jag längtar efter dig. Bara du ger mig tröst och ro, hos dig min Gud vill jag alltid bo. Som en hjort längtar efter vatten, jag längtar efter dig. Upp till dig går mitt hjärtas lov, jag vill tillbe dig, min Gud. Upp till dig går mitt hjärtas lov, jag vill tillbe dig, min Gud. Bara du ger mig tröst och ro, hos dig min Gud vill jag alltid bo. Thank you.
som en hjort längtar efter vatten, jag längtar efter dig. Vår Fader, du som är i himlen. Ja. Va? Avbryt mig inte, jag ber. Men du talade till mig. Talade till dig, inte talade jag till dig. Vår Fader, du som är i himlen. Se där, nu gjorde du det igen. Gjorde vad? Talade till mig. Du sa, vår Fader, du som är i himlen. Här är jag. Vad vill du? Men jag menade ingenting med det. Jag läste bara dagens bön. Jag brukar göra det efter jag läst bibeltexten. Jag känner mig bekväm på något sätt. Jag förstår. Men fortsätt då. Låt ditt namn bli helgat. Stopp där. Vad menar du med det? Med vad? Låt ditt namn bli helgat. Ja, det betyder ju... Det betyder... Kära någon, jag visste inte vad det betyder. Helgat. Hur kan jag veta det? Det är ju bara en del av bönen. Vad betyder det förresten? Det betyder ärad, helig, underbar, välsignad. Ja, det låter ju rimligt. Jag har aldrig tänkt på vad helgat betyder egentligen. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Menar du verkligen det? Ja, varför inte? Vad tänker du göra åt det? Göra? Ingenting antar jag. Jag tror bara att det vore ganska bra om du fick kontroll här nere överallt på samma sätt som där uppe. Har jag kontroll över dig? Ja, jag går i kyrkan. Nu var det inte det jag frågade om. Vad säger du om ditt sätt att leva? Om ditt dåliga humör, hur du hanterar pengar och böcker du läser? Inte är de uppbyggliga precis? Sluta kritisera mig. Jag är väl lika bra som någon annan av dem som går i kyrkan. Ursäkta mig. Jag trodde att du bad om att min vilja ska ske i ditt liv. Ja, okej. Okay. Jag ger mig. Jag antar att jag sitter fast i ett och annat. När du nu tar upp det så kan jag nämna ett par saker till. Det kan jag också. Ja, jag har inte tänkt så mycket på det förrän nu. Jag skulle verkligen vilja lägga av med en hel del saker som inte är så bra för mig. Och kunna bli verkligen fri, du vet. Bra. Nu tycker jag vi kommer någon vart. Om vi samarbetar, du och jag, då kan vi nå bra resultat. Lyssna nu, herre. Jag behöver bli klar nu. Det här tar mycket längre tid än det brukar. Ge oss idag det bröd vi behöver. Du behöver utelämna brödet. Du väger redan för mycket. Nej, men lägg av! Är det här bussiga klubben eller? Här sitter jag med mina religiösa övningar och så kommer du och tränger dig på och påminner mig om mina problem. Ja, bön är farligt. Det kan sluta med att du förändras. Det är det jag försöker få dig att förstå. Du talade till mig och här är jag. Det är för sent att sluta nu, så fortsätt att be. Men fortsätt då. Jag vågar inte. Vågar inte vad? Jag vet vad du kommer att säga. Ja, men pröva och se då.
Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Vad säger du om Thomas då? Se där, jag visste att du skulle dra upp honom. Han lurade mig på pengar och talade illa om mig. Han har inte betalt tillbaka ett enda öre av det han lånade. Han har ju alltså stulit det och jag har svurit på att hämnas på honom. Men din bön, vad bad du egentligen? Ja, ja, men då menade jag inte just det. Du är åtminstone ärlig. Men att bära all den där bitterheten inom dig är väl inte särskilt trevligt? Nej, men det kommer att kännas mycket bättre när jag har gett igen. Jag har räknat ut hur jag ska hämnas på Thomas. Han kommer att ångra allt han har gjort mig. Du kommer inte att må bättre, snarare tvärtom. Hämnden är inte ljuv. Tänk på hur olycklig du redan är, men jag kan ändra på allt det där. Kan du? Hur då? Du ska förlåta Thomas. Då ska jag förlåta dig. Då kommer det att vara Thomas problem och inte ditt. Du kanske förlorar pengarna, men du kommer att få lugn och ro i ditt inre. Men herre, jag kan inte förlåta Thomas. Då kan inte jag förlåta dig heller. Men herre. Herre, jag vill ju ha det bra med dig mycket hellre än att jag vill hämnas på Thomas. Du har rätt. Det har du ju alltid. Han kan ju inte må bra när han går omkring och lurar människor och lånar pengar och inte lämnar tillbaka. Jag skulle önska att du kunde hjälpa Thomas. Bra, fint. Rätt inställning. Hur känns det nu? Ja, rätt bra faktiskt. Jag tror att jag kanske kan slippa de där spänningarna som jag har känt så länge. Jag tror att jag faktiskt mår riktigt bra. Du är inte färdig med din bön än, så fortsätt. Ja, visst ja. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Jag lovar att göra det, bara du inte själv sätter dig i situationer där du kan bli duperad och lurad. Hur då? Vad menar du? Du kanske behöver byta ut några av dina så kallade vänner som har dåligt inflytande på dig. De håller på att dra dig in i saker och situationer som kan bli förödande för dig. Du har flera gånger använt mig som en nödutväg. Du har sagt, herre hjälp mig ur den här soppan så lovar jag att aldrig göra om det. Kommer du ihåg? Ja herre, jag skäms verkligen. Ja, det gör jag verkligen. Det har inte blivit några påföljder på de fel du gjorde, men du höll inte ditt löfte. Jag är verkligen ledsen. Jag trodde väl att det räckte med att jag bad en bön. Jag väntade ju inte att du skulle svara på det här sättet. Fortsätt nu och avsluta din bön. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Vet du vad som verkligen skulle ge mig äran? Och vad som verkligen skulle göra mig glad? Nej, men jag skulle gärna vilja veta det. Jag vill ju leva så att du kan glädja dig, även över mig. Nu kan jag förstå att det bästa av allt är att följa dig helt och fullt. Du har besvarat frågan. När människor älskar och följer mig, då blir jag ärad. Det är vad du gör för mig nu. Det finns ingen gräns för vad vi kan göra tillsammans, du och jag. Åh, herre, låt oss se vad vi kan göra med mig. Ja, låt oss se. Som en hjort
längtar efter vatten, jag längtar efter dig.